Samlade störningskrav behandlar krav på ersättning för effektivitetsförluster i entreprenader. Ett exempel från AB-avtalen är krav avseende väsentlig rubbning. Såna här typer av krav framförs ofta samlat, det vill säga entreprenören påstår att det finns ett flertal förhållanden som beställaren är ansvarig för och som orsakat en samlad kostnad. De här typerna av krav har olika namn i olika länder. I USA talar man om cumulative impact claims. I England föredrar man termen global claims, medan man i Norge istället talar om plunder och häft. I Sverige finns det ännu ingen vedertagen beteckning på den här typen av krav. Men som framgår av titeln till min bok är mitt förslag samlade störningskrav. Utomlands finns det en riklig litteratur kring samlade störningskrav. Det finns också en omfattande utländsk forskning av betydelse för den här typen av krav. I den svenska entreprenadrättsliga litteraturen har däremot samlade störningskrav haft en tämligen undanskymd tillvaro. Och den utländska forskningen har knappt alls uppmärksammats. Under senare år har visserligen flera svenska författare analyserat frågor kring samlade störningskrav. Med de här analyserna så har den utländska forskningen och den utländska litteraturen fått en begränsad plats. Jag har därför tagit min utgångspunkt i utländsk forskning, utländsk litteratur och utländsk praxis. Med det här som bakgrund har jag därefter försökt utarbeta ett ramverk för hur man ska kunna behandla samlade störningskrav under svensk rätt. Boken vänder sig alltså till såväl byggherrar, entreprenörer som jurister, och förhoppningen med boken är att det ska kunna bidra till att framtida diskussioner om samlade störningskrav ska kunna föras utifrån ett bättre kunskapsläge.